Härligt att få fira gudstjänst tillsammans med er. Och vilken festgudstjänst alltså. Så fint. Vi är väldigt rika i den här församlingen. Vi har så mycket att vara tacksamma för. Så mycket gott som händer. Och Jesus gör väldigt mycket. Vi hade ungdomssamling i fredags. Och så hade vi har väldigt så här. I Svenska kyrkan kallar man det för liturgi. Jag vet inte om vi ska kalla det för samma. Vi har samma ordning. 2 sånger, predikan, 3 sånger och förbön. Och sen är det lite så här öppet, va? Om man får stanna kvar eller man får gå. Och så det var det vi sa. Du får stanna om du vill. Du får gå om du vill efter de här 3 sångerna. Och så står Sigrid, vår ungdomsledare, kvar och spelar piano. Och vi kanske var 45 där inne på det här mötet. Det är härligt. Men 33 av dem, jag räknar nämligen, valde att stanna i den här atmosfären för att söka Gud. För att vara tillsammans med honom. Och då hade vi haft en timme gudstjänst tillsammans. För att Gud rörde vid dem. Och då är det efter att det är en tonåring som har delat sitt vittnesbörd. En tjej, gymnasietjej, som delade otroligt bra. Och så är Gud där och rör vi unga människor. Och jag bara står och skakar på huvudet i tacksamhet att tänka att jag får vara med. Tänk att jag får se det här. Gud längtar så efter att få röra vid människor. Han längtar så efter att få röra vid dig. Och det är härligt. Det har vi med oss in i den här stunden. Idag ska jag få inleda ett nytt predikotema. Idag så kommer vi köra igång ett väldigt så bibelutläggande tema. Vi kör ibland sådana predikoteman där vi bestämmer oss för att vi tar en bibelbok och sen så försöker vi förklara den och lägga ut några olika delar som är viktiga i den och så. Så det kommer jag ha en liten inledning på idag. Och idag så kommer vi att få spendera en inledning kopplat till Filipperbrevet. Som är ett väldigt kort brev. Det är 4 kapitel långt. Och det är en författare som heter Paulus som planterar massor med församlingar som skriver det. Och det är lite spännande för att det här Filippi som ligger i Grekland. Det kommer Paulus till sin andra missionsresa. Det kan du läsa om i Apostlagärningarna 16. Det är mycket action i Filippi. Det är ju en tjej där som har en spådomsande i sig som hon kan spå. Och så är det några män som tjänar pengar på det. Och Paulus tröttnar på den här spådomstjejen och säger nej, nu är det slut med det. Far ut i Jesu namn. Det leder till att han och Silas hamnar i fängelse. Och sen så sjunger de lovsånger när det är midnatt och det skakar och de blir fria. Det händer i Filippi. Och det är ganska tidigt i Paulus gärning här så att han har liksom en bra relation med den här församlingen i Filippi. Min lärare på pastorsutbildningarna sa att Filipperbrevet är lite som när morsan ringer. De är riktigt tajta. Ni som har varit med från början, nu är läget så här. Den killen ni skickar till mig, han är Epafroditus. Undrar om han körde Epa. Epafroditus i alla fall. Han kom till mig och han blev sjuk. Men han hade med sig pengarna och det var bra. Det är liksom en sån, de känner varandra väldigt bra där. Men det finns också en del saker han behöver ta i den här församlingen. Och det är ju så här att det är inte vilken grekisk stad som helst det här Filippi. Utan de är en romersk koloni. Det innebär att de här romarna i romarriket, de flyttade dit efter sin tjänst och levde livets glada dagar. De hade det riktigt gött. Romarna hade byggt upp en sån här stor fin teater och massor med såna här romerska byggnader och bekvämligheter. Det var en romersk koloni. Så många i församlingen är romerska medborgare. Och det är mycket fördelar med att vara där i den här tiden. Man får många plusmenyer på det. Och det har hänt någonting med församlingen. Att de har börjat att satsa lite mer på de bekvämligheterna som finns i det romerska medborgarskapet. Det är som att det som man kallar för världsliga värderingar, alltså det som inte är från Gud, de där värderingarna har börjat smygas in. Så det första jag kommer predika om, som är en av mina 2 viktiga punkter för den här predikan, är att församlingen i Filippi, de behöver
renas. För de har liksom fallit in i världsliga sätt att tänka. Världsliga värderingar har smugit sig in i den här församlingen. De behöver renas. De behöver bli liksom, som Gud vill att de ska få vara. Sen är det så här att det är också en pågående konflikt som pågår i den här församlingen mellan två utav ledarna. Två utav de kvinnliga ledarna som heter Evodia och Syntyche som vi återkommer till. De har en konflikt. Så han behöver kliva in där och återkommer gång på gång på gång med att de ska vara sams. Så det ena är att församlingen behöver renas. Det andra är att församlingen behöver enas. Det kommer ni nästan kanske komma ihåg. Så det kommer jag att lyfta fram här nu. Vi ska läsa den första texten ifrån tredje kapitlet, vers 18-20. Står det så här. Det jag ofta har sagt er, det säger jag nu med tårar. Många lever som fiender till Kristi kors. De kommer sluta i fördärvet. De har buken till sin Gud och sätter sin ära i det som är deras skam. Dessa som bara tänker på det jordiska. Men vi har vårt medborgarskap i himlen. Och därifrån väntar vi Herren Jesus Kristus som frälsare. Var ligger egentligen vår lojalitet? Vad är det som styr våra värderingar och vårt sätt att handla egentligen? Jag är ju representant för den här församlingen, alltid tänker jag. Det är liksom, även om det inte står på mig så har jag det. Men det finns ju andra tillfällen när jag har varit iväg och spelat fotboll med min liksom klubblogga på bröstet. Då är jag en representant för liksom min fotbollsförening. Det kan ju vara andra saker som styr dina lojaliteter, din liksom tillhörighet där du går fram. Om du har en partilogga eller om du är på olika sätt en representant. En ambassadör kanske. Du är en ambassadör för något företag eller för ett land. Det innebär att du ska återspegla det som du representerar. Att det som är viktigt för dem, det är också viktigt för dig. Det ska synas på dig. Den här församlingen var romerska medborgare. De hade tidigare haft sin lojalitet i romarriket. Så de försökte leva efter de värderingarna, följa deras regler, leva på ett sätt där de kunde få del av de välsignelserna och det positiva som fanns i att vara en romersk medborgare. Men det som händer här när de börjar komma till tro är att de byter lojalitet till ett annat rike. Och deras värderingar börjar liksom slå ihop och kollidera med det här romerska rikets värderingar. Och det som händer här är att det blir konsekvenser. För att de här två rikerna, de kolliderar i värderingarna. Och romarriket är en väldigt hård och hänsynslös kultur. Liksom. De tar bort de som är hinder. Så församlingen och Paulus som skriver det här brevet i fängelse, han får känna på förföljelsens kostnad av att stå upp för någonting annat. De riskerar att bli straffade och till och med döden. I romarriket så hade man givetvis hade man de romerska gudar, men man hade framförallt en kejsarkult. Alltså du tillbad kejsaren som gud. Så att de liksom satte sitt hopp och sin tro till att kejsaren och det systemet som flödar ifrån honom, det kommer ge mig det jag behöver om jag ber till honom och håller mig väl med honom. Han kallas för Herre Kyrios. Kejsaren kallades för Herre i romarriket. Men det som då Paulus gör för att styrka upp den här församlingen som börjar dribbla med sina världsliga värderingar som kommer in, de här värderingarna från romarriket, det är att han bara kallar Jesus, eller han kallar Jesus gång på gång på gång på gång på gång på gång för Herren Jesus.
Så då blir det en kollision. För att i den romerska riket så var det ju kejsaren som var herren. Men det Paulus säger att det är Jesus som är herren. Och det är inte vilken herre som helst där. Så att om du tror att de välsignelserna som kommer från att du ska följa romarrikets värderingar är större än de som kommer från att du följer Jesu värderingar, himmelrikets värderingar, då tar du miste. Han vill rena dem ifrån omvärldens värderingar. Gör det inte för hemmastad i världen. Slå inte ner dina bopålar för hårt. Vänd inte kappan efter de vindarna som blåser i vårat samhälle hur som helst. Utan låt himmelrikets värderingar få stå fast i ditt liv. För att om Jesus är Herren, då finns det så mycket välsignelse utifrån det. Mitt i allt som sker. Mitt i motstånd, mitt i förföljelser. Och du och jag kanske, våran förföljelse står i anseende eller kommentarer eller någonting, vi kanske inte får ett jobb, eller det finns liksom en viss liten del av förföljelse i det vi står i, men de här hade högre press på sig. Det var deras liv som stod på spel. I Filipperbrevet 1, vers 27-28 läser vi det här: se bara till att ni lever på ett sätt som är värdigt Kristi evangelium. Vare sig jag kommer och besöker er eller inte, låt mig få höra om er att ni står fasta i samma ande och samma sinne och kämpa för tron på evangeliet utan att på något sätt låta er skrämmas av motståndarna. Då blir det för dem ett tecken på att de går förlorade medan ni blir frälsta, räddade och det av Gud. Man tittar i det grekiska uttrycket på lev värdigt i det här, så handlar det om vilken tillhörighet man har. Din tillhörighet är till Gud, till hans evangelium, om du har valt att följa honom. Du är en medborgare i himlen, i himmelriket, och du ska stå fast i det. Du ska stå upp för det. Och sen så vill jag lyfta en lurig text, eller lurig, men en text som man kan studsa på när man läser den och man har varit med en tag i kyrkan, ifrån Filipperbrevet 2, vers 12-16. Därför, mina älskade, ni som alltid varit lydiga, inte bara när jag var hos er utan ännu mer nu när jag inte är hos er, arbeta med fruktan och bävan på er frälsning. För det är Gud som verkar i er, både i vilja och gärning, för att hans goda vilja ska ske. Gör allt utan att klaga och tveka, så att ni blir fläckfria och rena. Guds oskyldiga barn mitt i ett falskt och fördärvat släkte, där ni lyser som stjärnor i världen när ni håller fast vid livets ord. Arbeta med fruktan och bävan på er frälsning. Nu ska vi se, Edvard, hur var det egentligen? Är inte frälsningen bara av nåd? Är inte det att Jesus har gjort allting för mig? Han har tagit alla mina synder på korset och jag kan ta emot det av nåd. Och när jag gör det, då är jag räddad. Ja, så är det. Men det är också sant att du blev frälst den dagen du tog emot Jesus. Det stämmer. Du håller också på just nu att bli frälst om du följer Jesus. Och en dag så kommer du att bli frälst när han kommer tillbaka. Så frälsningen har flera dimensioner. Så Gud har gjort allt på korset för dig. Han har öppnat en väg. Men vår del i det hela är att vi ska välja att leva ett liv för honom och tillsammans med honom och att jobba med oss själva. Och om du gör din grej, alltså om du försöker följa honom, om du tar aktiva beslut, disciple, lärjunge, discipleship, discipline, kommer ordet därifrån, att disciplinera sig själv, att välja val för att följa Gud, då kommer också han att verka i ditt liv och hjälpa dig. Så det finns en sån här skön samverkan mellan, om du arbetar medvetet, om du jobbar med din frälsning,
då kommer du i vilja och gärning göra det Gud vill. Alltså att Gud kliver in i din resa. Du tar beslutet och Gud samarbetar med dig. Och den resan finns för oss. Det är en utmaning att kliva in i den processen. För det är processen mot att bli just fläckfria och rena. Och det är det som Paulus är på Filipperna. Han vill se att de ska bli rena medborgare i Guds rike. Och där och då så kan vi få lysa som stjärnor i en mörk värld. Där kan vi få vara annorlunda när hans ord, när vi håller fast vid livets ord, när vi följer honom. Det var min första punkt. Det andra som Gud vill göra, som sagt, och som jag tror är relevant för oss, det är att han vill ena församlingen. Och nu läser vi den här texten ifrån Filipperbrevet 4. Jag uppmanar Evodia och uppmanar Syntyche att vara eniga i Herren. Jag även dig, trofaste medarbetare, ber jag, hjälp dessa kvinnor som har kämpat med mig i evangeliets tjänst. Tillsammans med Clemens och mina andra medarbetare som har sina namn i livets bok. De är osams. Var eniga är uppmaningen. Och den kommer många gånger i det här brevet. Var eniga. Håll ihop. Dra jämnt. Jag har varit med tillräckligt länge i församling och i församlingsarbete för att veta att det där är otroligt svårt. Så jag har ju varit med i, ja men det finns i alla församlingar jag har varit i, så har det i alla fall funnits konflikter. Och jag vet historien i den här församlingen är också att det har funnits mycket konflikter. Det kommer hända igen och igen. När människor kommer tillsammans som är olika, för det är vi. Och människor brinner för någonting och vill någonting. Och det finns ett engagemang. Så kommer vi att bli osams. Det kommer uppstå konflikter där människor är samlade. Där kommer det dyka upp konflikter. Men uppmaningen från Paulus till sina vänner här som han känner så väl. Var eniga. Kämpa på för evangeliet. Nu ska vi köra på här liksom. Det viktiga ska vara i centrum. Och vi spolar tillbaka till Filipperbrevet 2 där. Då skriver han så här. Vers 2-3. Gör då min glädje fullkomlig genom att ha samma sinnelag och samma kärlek. Vara ett i själ och sinne. Sök inte konflikt eller tom ära. Var istället ödmjuka och sätt andra högre än er själva. I Nu-bibeln som jag läser så står det, lev i harmoni. Harmoni med varandra. Och den bibelversen jag läste innan här från Filipperbrevet 1:27 slänger vi in också. Se bara till så ni lever på ett sätt som är värdigt Kristi evangelium, vare sig jag kommer och besöker er eller inte. Låt mig få höra om er att ni står fasta i samma ande, samma sinne och kämpa för tron på evangeliet. Stå enade, stå tillsammans, ha samma sinnelag, kärleken, samma kärlek, var ett i själ och sinne. Och då tänker jag, som har varit med lite en stund i alla fall, hur ska det här gå till? Hur ska man kunna vara en församling där man ska vara i ett i själ och sinne? Hur ska vi kunna dra jämnt? Jag tror bara att det egentligen finns en väg. En väg. Vi får ju både i den första delen av att vara medborgare, att vara rena för den här, från den här världens värderingar och sätt att tänka. Och i det andra att stå enade, att hålla sams, att ha samma hjärta, liksom stå tillsammans i harmoni, att stå sida vid sida. Det är tuffa och svåra utmaningar. Hur ska vi kunna leva? Hur ska vi klara av det? Att leva som medborgare för Guds rike bland våra kollegor där det kanske råder helt andra värderingar. Våra klasskompisar.
Och hur ska vi kunna vara eniga när vi har så mycket olika åsikter och vad vi tycker är viktigt och massa med olika saker? Hur ska det gå till? Jag tror det finns en väg. Och det är Jesus. Klyschigt, Edvard. Jag tror det. Och jag tror det är precis vad Paulus skriver i Filipperbrevet. Det finns en väg framåt. Det finns en möjlighet för detta. Det är Jesus. Det är livet som han erbjuder oss. Han är den enda vägen. Och han är föredömet för oss som vi ska följa. Han är den vi ska se på. Det är honom, det är i honom vi kan hålla sams. Var enade i Herren, säger han till Evodia och sin tycke. I Herren är det går. Och när hans värderingar, Jesu värderingar får fäste i våra liv, så kan vi stå sida vid sida trots att vi tänker och tycker så olika. Jag läser en fantastisk text här ifrån Filipperbrevet 2, 5 och framåt. Var så till sinnes som Herren Jesus var. Han var till i Guds gestalt, men räknade inte jämlikheten med Gud som segerbyte, utan utgav sig själv och tog en tjänares gestalt och blev människan lik. När han till det yttre hade blivit som en människa ödmjukade han sig och blev lydig ända till döden, döden på korset. Därför har Gud också upphöjt honom över allting och gett honom namnet över alla namn. För att i Jesu namn alla knän ska böjas i himlen och på jorden och under jorden, och alla tungor bekänna att Jesus Kristus är Herren. Gud Fadern till ära. Så i det här otroligt svåra projektet där vi ska arbeta på våran frälsning och vi ska stå enade, så finns det ett viktigt uppdrag. Det viktigaste uppdraget, och det är den första punkten vi har när det kommer till våran. Vi har ett sånt fint häfte i den här församlingen som vi kallar för våra hjärtslag. Vilken kyrka vill vi vara? Jo, vi vill vara en kyrka som sätter Jesus i centrum. Det är den första punkten. Jag skulle vilja säga att det är den viktigaste punkten. Vi vill sätta Jesus i centrum. Vi vill hjälpa varandra att fokusera på honom. För hos honom så finns den där kraften till att bli som lysande stjärnor. Det har vi inte i oss själva. Det har vi inte när vi fastnar med blicken på alla våra problem och fel och tittar på andras fel och problem för den delen. Utan det finns när vi ser på Jesus som är perfekt. Ett fullkomligt föredöme som har gått före oss. Och som visar vägen för oss. När vi ser på honom, då finns det kraft. Och hos honom så ser vi exemplet på hur man kan leva ett liv där Guds rikes värderingar, det som är viktigt för honom, får levas ut. Och det är liksom en viktig punkt då som Paulus ger till Filipperna, är att han ödmjukade sig. Han som satt på himlen, på den främsta platsen, han gick lägst. Han föds här, liksom, ni firar jul snart. Då föds han in i ett stall och det första han möts av är liksom doften av djurspillning. Kungars kung och herrarnas herre kliver så lågt ner han bara kan. Och sen så ödmjukar han sig. Han liksom hävdar inte sin position, för han är ju över alla andra. Han är ju kungars kung och herrarnas herre. Utan han kommer som en tjänare. Och han ödmjukar sig och möter människor i ögonhöjd och uppmuntrar och lyfter. Och han ödmjukar sig så till den milda grad att han dör en skamfylld död bredvid rövare på ett kors. Och just därför så är han upphöjd. Men han ger oss ett exempel att leva i ödmjukhet. Och den där ödmjukheten kan få bli förlöst i ditt och mitt liv. När vi ser på honom. När vi fokuserar på honom och hur han levde sitt liv. När han ger oss exemplet på goda relationer. En underbar sak som återkommer många gånger i Filipperbrevet, mitt i de här grejerna som jag tycker är ganska tuffa och utmanande, det är glädjen. Gläd er
Gläd er. Gläd er i Herren. Det kan du få göra när du fokuserar på honom. Och det är det som är så sjukt bra med att du har kommit hit den här eftermiddagen. För att vi vill bara hjälpa varandra att sätta Jesus i centrum. Fokusera på honom. För hos honom så finns det så mycket frid, kraft, glädje. Allt du behöver för att leva det där livet som Gud utmanar oss i sitt ord. Och det behöver inte ens vara så tungt. Utan när du ser på Jesus så finns det en frihet. Det finns någonting som han ger till dig där och då. Som till och med gör att det blir underbart att få leva det här livet. Även om vi är förföljda. Paulus sitter och är jätteglad mitt i det här fängelset som han är i. Han är glad. För han har blicken fäst på Jesus. Inte på alla de här omständigheterna och hur alla andra beter sig. Utan han fokuserar på Jesus och evangeliet. Och i det så finns det så mycket glädje. Och den behöver vi. Så fokusera på Jesus. Jesus är vägen fram. Göran, du får gärna komma upp här och vara med mig lite på slutet. Spela lite piano. Tänk att få mitt i den här världen få fokusera på Jesus som är Herren. Namnet över alla andra namn. En dag ska alla knän böja sig. Vare sig de vill det eller inte. På något sätt. För oss kommer alla förstå vem Jesus är. Han är Herren. Herrarnas Herre. Och hos honom finns det vi behöver. Det vi längtar efter. Och det. En dag. Du som känner dig prövad, du som kämpar, fäst dina ögon på Jesus, fokusera på honom. Hos honom finns det du behöver. Och i den här församlingen så brukar vi tänka att vi vill alltid ge människor möjligheten att få respondera på budskapet. Om du är här och du kände det kanske när Hastia gick ner i dopgraven eller när du har hört den här predikan eller sjungit med i sången att det finns någonting här som jag behöver. Jag behöver den där Jesus. Jag behöver att det får gå ifrån information här uppe till att det får handla om mitt liv. Och det är det som kan hända, att du kan få bli räddad, du kan få bli frälst den här eftermiddagen. När du låter det han gjorde på korset bli personligt för dig. Så om du är här. Och du inte har tagit emot Jesus. Du inte vet hur du har det med honom. Eller du vill komma tillbaka till honom. Kanske har varit borta och gjort massor med saker. Och levt i världen. Och följt alla de här värderingarna som kommer ifrån världen. Och känner att jag vill komma tillbaka till Jesus. Eller jag vill ta emot honom för första gången. Då vill jag utmana dig att räcka din hand. Du är bland vänner. Så om du är här. Jag har sett din hand. Gud välsigne dig. Är det någon mer? Som vi ger svara. Komma tillbaka eller ta ett beslut. Tacka Jesus för den handen. Och sen ska jag be nu. Jag har en utmaning kvar här. Herre, jag tackar dig för den handen som sträcktes mot dig, Gud. Tackar dig Jesus för att du ska få möta den personen med all din nåd. Med all din kärlek och med all din kraft, Herre. Att vi ska få ta i, han ska få, personen ska få ta emot allt ditt goda, Herre, som han behöver för att gå din väg, Herre. Det du har tänkt för honom, Herre. Så jag tackar dig för det. Bara förlöser din kraft och din kärlek och din frid över honom i detta nu. Tack för förlåtelsen som finns i ditt namn, Jesus. Amen. Du som är här och känner att jag behöver bli renad. Jag lever för världens värderingar. Jag har fallit liksom. Jag lever för så mycket annat. Jag skulle behöva komma tillbaka till att Jesus ska få vara Herre i mitt liv. Nu vill jag utmana dig. Det finns ett förbönsteam här som jättegärna vill be för dig och välsigna dig. Du som behöver känna att jag behöver enas. Jag behöver få kraft ifrån Gud för att förlåta.
Jag kommer inte vidare. Jag har fastnat i konflikter. Kanske som har uppstått i den här kyrkan eller andra. Men du kommer inte vidare. Du behöver få Guds hjälp för att bli, få förlåtelse och få uppleva att du får bli enad. Att vi får stå som enade i församlingen tillsammans för evangeliet. Vill jag utmana dig också. Gud har med för dig. Det finns frihet i hans namn. Vi ber tillsammans och sen är ni varmt välkomna att komma till förbundsplats. Vi står upp tillsammans och så ber vi. Herre, tack för ditt ord. Tack Gud för att du Gud ska få uppfylla oss ännu mer. Att det ska få vara i som den här gamla sången. Jag vill göra mitt liv till en lovsång till dig. Där var ton ska en hyllning till dig bära. Att det ska få vara så fullkomligt och fullt. Vårat livssång till din ära Gud. Att vi ska få leva för dig. Och vi ska få låta dig få vara Herren. Den som vi sätter vår hopp till. Den som vi sätter vår tro till. Tackar dig Herre för att många ska få uppleva att när de vänder sig mot dig den här stunden så ska de få möta din blick Jesus. Du som har din blick vänd mot dina barn. Du som överför hela jorden med din blick Herre för att ge styrka åt den som ger sig hän åt dig. Och du ska få göra det den här stunden Herre. Och du ser den som behöver få kraft ifrån himlen för att resa sig upp och lämna det som har varit. Att få bli innesluten och enad in i församlingen och för evangeliets skull, Herre. Så jag ber om dig i Jesu namn, Herre. Att du, Gud, ska få komma med din kraft, med din nåd, med precis det som behövs, Herre. Tack för den profetiska atmosfär den här stunden, Herre, där du ska få tala till oss, där vi ska få möta dig. Jesu namn. Amen. Förbönsplatsen är öppen. Ni är varmt välkomna.